Tjenare YouTube, sitter här och redigerar på vad heter det, en ny grej som jag ska börja med ganska snart. Jag har redan satt upp allting på Spotify och Google, vad heter det, Googles podcast, så att det kommer snart upp. Och det vi håller på att planera på, det är att basically skapa en podcast. Så jag kommer länka i beskrivningen podcasten, både för Google Podcast, Spotify och så Apple Podcast som man kan lyssna på. Får jättegärna prenumerera, för jag kommer släppa snart introduktion av avsnittet. Och jag kommer med mig en speciell person som basically vi har henne för Lin. Och hon kommer vara med i den här podcasten så ofta som möjligt. Och podcasten heter Depp-podden, basically. Vi snackar mer om erfarenheter som jag har varit med om i livet. Jag tänkte egentligen göra det här på YouTube, men ta det lugnt, det kommer att publiceras här på YouTube också, så att ni behöver inte vara oroliga för det. I alla fall, gå in och spana in det. Nu ska jag fortsätta redigera. Ha det bra. Ha det bra. Hej.